En nyhetstrudelutt hördes i tv-apparaterna runt omkring i den lilla staden Dasseborg. Nyhetsuppläsaren Torkel Anusson pratade till tittarna med stor glappande mun. God morgon! Det här är nödnytt med den senaste skiten. Idag är det exakt ett år sedan den ondskefulle Dr. Mugg försvann spårlöst från Dasseborg. Mm. Så där låter ett citat av dagens sommargäst senaste bok som släpptes i måndags. Han har inte ens sett omslaget hur det blev. Fredrik Holmberg. Ja, vad kul. Välkommen hit. Ja. Ja, ska vi köra, om vi ska köra en sån här snabb presentation, så är du en person som man känner igen i väldigt många olika karaktärer. Allt från där det började, Ronny och Agge naturligtvis, som fick enormt genomslag, till senaste årets julkalender och Pappa Ben. Ja. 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 Barnhumor är tydligen din grej. Ja, alltså det har blivit det. Det började mer som... Alltså, vi gjorde ju ungdomsprogram då med Ronny Ragge. Sådär. Och sen så liksom... Det jag gör alltid grejer för mig själv. Alltså jag gör grejer som jag tycker är kul. Och då visar det sig att det är väldigt många barn som tycker det är kul också. Och många vuxna sådär. Men det blir lätt att det blir åt barnhållet då. Mm. Ja, då blir det väl ännu mer nu med nya boken också. Oh ja. Så att, jag tycker det är kul med att göra grejer för barn. Man får liksom väldigt direkta reaktioner. Och så tänker jag väldigt barnsligt också när jag, i mitt tankesätt. Mycket serietidningstänk. Ett barnsligt tänk, vad är det egentligen? Alltså, jag vet jag inte, kan ju känna mig barnslig, men vadå barnsligt tänk? Att man... Nej, men jag, alltså, om man tänker sig... Om man tänker sig serietidningar då. Mm. Liksom jag tänker ofta i serier. När jag hittar på mina grejer så tänker jag oftast liksom i gamla serier. För jag är uppvuxen med serietidningar. Min farsa jobbade med serier när jag var liten. Mm. Eller fram till ganska nyligen. Så att jag har liksom varit med där och badat i serietidningar. Så det har liksom genomsyrat hela mitt tankesätt. Men du tänker i serietidningsrutor alltså, och så kommer punchlinen... Ja, kan man säga. Och karaktärer och sådär. Liksom ganska skruvade karaktärer, lite så här over the top karaktär. Nästan allt jag gör, både framför och bakom, är ju liksom en förhöjd verklighet när det är som lägst. Och helt far out när det är som värst. Du, senaste Dr. Mugg här då, Dasspappersplaneten här, heter Muggen. Vad handlar den om? Ja, den handlar om... Dr. Mugg då, han har varit borta från jordens yta i ett år. Och Dasseborg är jättelyckligt. Alltså de firar, för han är ondskefull. Men så fyller Walter Closett, toafabrikanten med initialerna WC. Han fyller 50 år. Och så får han ett mystiskt paket som innehåller en stjärtkikare. Och det är ungefär som en stjärnkikare, fast man tittar med ett annat öga igen. Och när han gör det och kikar upp på himlen, så får han till sin fasa se en... enormt stor dassrullspuffra. Alltså en jättepistol laddad med toapapper. I omloppsbana, riktad då mot jorden. Och då visar det sig att det är Dr. Mugg som ligger bakom. Han är tillbaks från sin hemliga månbas numer. Och han ska då... vänta. Hans krav är att han... Walter Closett måste samla världens alla toatillverkare. Och om de inte slutar tillverka toaletter och börjar serietillverka protomobilen, som är Dr. Muggs egen uppfinning, så kommer Mugg avfyra den här dassrullspuffran och linda in hela planeten i toapapper. Fredde, när du kommer på en sån här sak, när du funderar ut en sån här sak, hur ofta måste du stanna upp och typ garva till åt dig själv, eller att det kommer lite snor i näsan för att du skrattar till när du kommer på det? Ja, det händer ju faktiskt. Just det med snoret har hänt ute på ett fik en gång, vilket var lite jobbigt. Jag skrattar, alltså just när jag kommer på grejen, jag sitter ofta ute på fik och då garvar jag till, vilket folk tycker är lite märkligt ibland. Men jag garvar till för att det blir sån här, jag får en kick av att komma på grejen. Och vid ett tillfälle så var det faktiskt att jag var lite småförkyld. Och jag skrattade till och kom ut en bobba som landade på pappret. Så det var sant. Jag har läst att du har någon toalettfobi, kanske att ta i ordentligt, men någon form av icke-behaglig känsla angående toalett. Hur funkar det med Dr. Mugg? Eller är det just därför Dr. Mugg har kommit? Ja. Det är lite som terapi, tror jag. Men jag tycker det är jobbigt med offentliga toor, alltså, eller toaletter ute. Mm. Jag är sån som gärna, om jag är ute och det blir kris, liksom, då jag åker helst hem.
Gå på muggen hos någon annan då? Sådär? Nej, sådär. Uh-huh. Alltså pinkar går bra, sådär, men inte det där andra. Och särskilt inte på restaurang. För jag tycker förkastligt med folk som går och bajar på restaurang. Man har suttit och käkat och så ska man gå in på muggen. Så det tar jättelång tid. Så kommer man inte och känner att, vad fan, det där kan du göra hemma tycker jag. Så att, Man det är ju å andra sidan en av de mest naturliga sakerna som finns för att gå på toaletten. Jo, det är det. Men det är något äckligt med offentliga toor, tycker jag. Jag måste göra rent jättemycket om det nu är jättekris. Under tiden vi har pratat här så har det rullat väldigt många olika karaktärer i bakgrunden. Just det. Jag vet inte om du har hunnit uppfatta det. Är det någon, har du någon favorit? Nej, alltså Dr. Mugg är en av mina absoluta favoriter, om man säger... Så som figurer som jag har kommit på. Den spelar jag ju inte själv. Då, utan det är ju han där. Men rent så där som figur så tycker jag den ligger mig nog allra varmast om hjärtat. Mm. Det tycker jag är väldigt... Inte Ragge? Jo, såklart. Alltså Ragge, jag tycker både Ragge och Lillsnorre och Finkel där tycker jag också. Jag tycker om alla mina figurer på olika sätt. Men jag tycker att Dr. Mugg är helt utmejslad. Den är totalt endimensionell, Dr. Mugg. Han har liksom inga bottnar. Han är bara missförstådd och vill få upprättelse. Och därigenom så blir han ond då. Vilken av karaktärerna är den mest normala? Ja, det är väl... Det kanske är Ragge då. Men jag tycker jag om Ragge. Ja. Lite loser sådär. Ja, han är helt på botten liksom. Vill upp. Ja. Det. Jag gillar Ragge. Ja, alltså... Jo, men han har ett stort hjärta, det har han. Har han börjat glömmas bort? Alltså, det kommer ju nya generationer som inte är uppväxt med Ronny och Ragge. Känner du att de börjar försvinna? Eller påminns du hela tiden? Ja, påminns hela tiden. Ja. Det ligger ju ute på nätet så mycket grejer. Sådär, så att det får liksom en ny publik. Nya generationer kommer. Låt mig 150 år gammal, men liksom även små ungar vet vad Ragge är. Mm. Ronny Ragge. Mm. Så det är väldigt roligt. Häftigt. Att man har gjort en sån grej. Liksom. Det är jättekul. Så det kommer nog alltid finnas med där i ryggsäcken. Mm. Nu har du flera barn själv. Ja. Det var inte självklart. Nej, det var det inte. Att jag ville ha dem var självklart, men inte att jag kunde få dem var inte självklart. Du var ju drabbad av testikelcancer. Ja, 97. Och friskförklarad? 07. Alltså helt friskförklarad efter 10 år. Mm. Hur ser ditt tankesätt angående den hemska sjukdomen ut nu? Jag tänker inte så mycket på den sådär. Men det är klart att jag ser ju liksom... Jag har ju så här min tid, om man tänker karriärsmässigt, så ser jag min tid före och efter. Så Ronny Ragge och allt det där, det är före. Och Midgård och det här och Mugg och det är efter. Så att det finns en tydlig gräns däremellan. För hela 97 var väl liksom ett år som inte finns kvar i min kalender. Så där, då fick jag en massa cellgifter och sådär. Så jag var jävligt dålig då. Men... har du förändrat dig någonting? Ja, det har du. Alltså, jag upprörs inte lika lätt över skitsaker och liksom, ja, men sån där, det ska ganska mycket till innan jag blir, det är klart upprörd kan man bli sådär, men om jag till exempel blir väldigt stressad någon gång eller sådär, så brukar jag alltid tänka liksom att man fan, tar det lugnt liksom. Det är inte hela världen, så att jag lyckas alltid coola ner mig själv. Det var väl ett superbra råd. Ta inte så allvarligt på det. Nej, ta inte så allvarligt. Tack själva.